spelledarskärmen till Western 4 var en mycket efterlängtad produkt då Oskfågeln gav ut den lagom till påsk 2017. Jag köpte den nästan omedelbart via en kurir som befann sig på Gothcon det året. Här och nu tar jag närmare kik på produkten. Skärmen är gjord av rätt styv papp och håller ihopvikt samma framsidesformat som Westerns grundböcker. Jag börjar gärna med den vackra sidan av skärmen. En ruskigt snygg målning pryder dess framsida. Den är så som det mesta till Western, målad av Lukas Thelin, Oskfågelns mycket begåvade stallillustratör. Bilden är både snygg, stämningsfull och inspirerande. Detta är ett utmärkt illustrationsverk. På spelledarskärmens insida återfinns åtskilliga tabeller som kan anses vara användbara under pågående westernspelande. Bland annat tabeller för svårighetsgrader, fummel, strid och skador och en hel del annat. Jag upplever det som att urvalet är bra. För egen del har jag stor glädje av att ha snabb tillgång till tabellerna då jag spelleder western. Uppvikt och uppställt så står skärmen stabilt nog att stoppa en T20 med hyfsad fart om man råkar rulla en sån på den. Dock händer det att skärmen välter av mina nysningar, men det är många saker som gör. Förutom själva den bokstavliga spelledarskärmen så medföljer även ark med en mängd terrängbrickor på, vilka är till för att användas i samband med Westerns regler för jakter. Dessutom finns här även två ark med fina bilder på diverse vagnar som rollpersoner kan tänkas använda eller på andra sätt komma i kontakt med. På baksidan av dessa finns det lite skriven information om respektive vagn samt lite speltekniska data. Detta är en mycket trevlig bonus till den även i övrigt så utmärkta skärmen. Spelledarskärmen till Western 4 är en mycket fin och användbar grej som jag har haft och kommer att ha stor glädje av i mitt spelande. Den säljs både på Oskfågelns hemsida och hos andra återförsäljare. Riktpriset är 199 kronor och det måste jag säga att det är verkligen den här spelledarskärmen värd. Tack för att du har lyssnat. Titta gärna på en annan recension eller prenumerera på min kanal. Ha en fortsatt bra dag.